Plötsligt såg Adam sig själv sväva fritt i ljuset omkring sig själv. Och så upptäckte han det. Han hade slutat att tro på sig själv. Han trodde inte på orden han talade med sig själv. Han hade slutat tro på betydelserna. Han också förstod, när han varit gammal och fått nog, att orden berättar väl inte vem jag är. Eva, hon log. Jaså, har du kommit på det du med? Ja du gamle far, nu är vi gamla, äldre än våra barn. Får vara glada. Men vi förstod det till sist, du och jag. Adam och Eva log mot varann. Hur kunde vi lura bort oss själva och varandra från paradiset som återuppstod omkring oss när vi slutade tro på lögnerna? Och helt plötsligt så hör vi i friden och ser paradiset återuppstå omkring oss. Vi har fått klarsynen tillbaks, far. Kan du tänka dig, va? Och förlåt om jag ville vara lite märkvärdig som barn och varit lite större än den du var. Så jag lyssnade på lögnens första där ett tag. Men tack för att du förlät mig. Ja, det kan du vara så säker på, svarade Adam tillbaks. Aldrig att jag lät honom ta dig till lögnens näste. Men nu går vi här i paradiset, du och jag. Och våra barn ska följa oss. Och aldrig mer behöva tro på fängslande berättelser som fängslar deras liv till en ensam diktatorisk galning. En kejsare, en kaiser, en führer, en konung. De ska gå i naturens spår igen med mig och dig. Äntligen är vi befriade tack vare dig, Eva. Du som valde att tro på den första lögnaren av alla. Ja du far, nu har vi lärt oss. Men utan dig hade jag inte klarat mig själv heller. Jag var tvungen att höra dina tankar tillbaks för att förstå att den där lögnaren var ingenting att ha ändå. Nu håller vi igen lite grann. Och så går vi vidare hand i hand. Och så går vi fotspåren vi levde med då. Så får då våra barn följa oss. Om de vågar förstå det, såklart. Vi har väl tyvärr lurat dem lite värt vi också. Att tro på lögnens första och alla gamla sagor och berättelser om hur... Ja, släpp det där nu, far. Nu går vi vidare, svarar mor. Och sen tar vi andra över här. Och hur ni än tror, det här är lite grann vad vi har att vara på den jord vi ännu lever. Men inte så saktfärdiga ens idag. Det garvar en man här till höger om dig och han såg nog, för fan, lärde du dig som mig att sluta tro på helvetet, din jävel? Ja du Claes, då kan du veta vad vi var, men Adam och Eva har vi alla kvar att vara glada med. I en moder och en fader som förstod i fred att nu går vi i naturen, i människans fotspår som vi tappade siktet på, och så hjälper vi dem. Och sen bär vi dem så de orkar och förmår att gå några steg till. Ett steg i taget, en dag i taget. Eller hur man nu vill formulera sig i en fred.